Jeg er veldig imponeret, altså. Gittevitt er i full gang med Skal vi danse og avslører at treningen er beinhard. Hennes svenske kjæreste Philip Lobert sier til seoghør.no at han er veldig stolt av kjæresten sin. Ja, det var faktisk rett og slett så vidt jeg klarte å komme meg opp og ut av sofaen. Jeg er sliten, men jeg gleder meg litt i morgen. Ja, det er spennende. Det er noe helt nytt for begge to, men framforalt henne. Så at... Jag blir en stark, en stor hejaklack blir jag på vid sidan. Ja, jag har liksom kommit och kikat in om helgen och ser så att det går vägen. Ja, det är progress hela tiden så att jag är väldigt imponerad alltså. Ja, det är fantastiskt. Och Philip som charmerte skuespelaren på kafé berättar att det är viktigt att vara en extra god kärste akkurat nu. Ja, hon är så stark. Nej, men lite stöttande är man. Det är ju som sagt, det är nytt. Och saker som är nya så behöver man lite support liksom. Speciellt hemifrån. Han är väldigt snäll.